Nej, kan de ju få. Sluta spela seriöst. Din ult projektilen har så lång räckvidd så du behöver inte gå igenom den du ska skjuta på. Du kan säga städa bort från den. Ja, nej, det är det. Man kan nog säga ganska långt avstånd. Titta på dem. Upp. De har ära i blodet. Nej. Faktiskt. De... Var det någon som viskade om Baron, eller var det bara jag som hörde fel? Baron är bra. Jag tror inte de kan engelska. Aho.